Så, jag har en match där det är 99 killar och en tjej. Hur många killar ska lämna matchen för att andelen killar ska gå ner till 98%? Och Det jag börjar med att göra här är att titta på 98% 98% Det här är detsamma som 98 100 delar. Så Sådär. Okej. Okay. så. Och nu har vi ju ett litet problem. Det är det att när vi räknar andelen här då så har vi delen genom det hela. Sådär. Och här har vi då antal killar. Här uppe. Det är antalet killar som vi tittar på. Och det hela, det är ju antal killar plus tjejerna, men det är plus 1. Så det är så att den här täljaren och den här nämnaren ska bara skilja sig med en. Men här så skiljer de sig med två. Men vi kan ju skriva det här att det ska bli 98 genom 100 här. Sådär. Men nu vill jag förenkla det här bråket så att Täljaren och nämnaren bara skiljer sig med ett. Och ni kommer att se att det är faktiskt väldigt enkelt att göra det. Jag tar och delar täljaren med 2 här. 98 delat med 2. Vad är det för någonting? Jo, det är 49. Och Tar jag 100 och delar det med 2 så får jag 50. Och Då får jag just skillnaden mellan antalet killar och antalet killar plus 1. Så här 49 50 delar. Så för att få då andelen killar att gå ner till 98% så får jag bara ha 49 stycken på åskådarbänk. Och totalt sett ska de bli 50. Och Från början så var jag, hade jag 99 killar. Så jag hade 99 minus. 49. Det här är det samma som 50 stycken. Så svar: 50 killar ska lämna ehm, åskådareplats. Det. Man kan naturligtvis lösa det här som en ekvation också. Vi kan ta och se om vi kan få till det. Alternativ 2 här. Då börjar vi med ett antagande. Antag att antal killar är X. Och så har vi delen här genom det hela. Så antalet killar är x så sätter vi x här. och Totala summan det är ju då x plus 1. Den här tjejen ska ju inte lämna. och Det här ska vara detsamma som 98 alltså 0,98. Multiplicera med x plus 1 på båda sidor så får vi att x är lika med 0,98 multiplicerat med x plus 1 så jag får att x är lika med 0,98x plus 0,98. Jag har fler x på den sidan så jag subtraherar 0,98x på båda sidan. Så får jag 0,02x är lika med 0,98. Dividerar med 0,02 på båda sidan. Och då får jag 49. Så. så antalet killar är 49. Och från början 99. Så 99 minus 49 är lika med 50. Och då är jag tillbaka där. Och så får jag 50 personer ska lämna och skåda platsen. Så man kan göra här då på i alla fall minst två sätt. Det kanske finns ytterligare sätt om ni kommer på det.